Varmt välkomna till Östersund Frösö Golfklubb. Jag och André ska prova någonting väldigt speciellt idag. André vet inte ens så länge vad det är, men han kommer snart ångra sig att han är här överhuvudtaget. William Monier, som är golftränare på Bråvikens Golfklubb, har gjort en US Open Challenge till sina spelare som jag älskar och som vi ska prova idag. Det innebär att vi ska spela Östersund Frösö Golfklubb hål 7 till och med 12 från back tee nummer 1. Och om, André, vi ligger längre än 40 meter ifrån green i ruffen, så måste vi slå ut oss på fairway för att få fortsätta. Okej? Okay? Yeah. Ja. Så det är fairway-träff som gäller, vi spelar banan så långt som möjligt. Är den inte i fairway längre än 40 meter bort, då ska vi ut. Och vi börjar för säkerhets skull med ett par tre hål som är 180 meter långt in i vinden med både vatten och bunker. Lycka till, André. Ja, så hörni, vad tror ni vi säger så här? Vem tror ni vinner? Och vad tror ni vi skjuter? Här under. Hur många över par? André spelar över handicap 14, Mike spelar över handicap 18 idag. Han sätter upp den. Håll. Ja då, den lever. Men den slutar blåsa. Slutar den över? Ja. Då har man en 200 meters klubba på en 100. 700 meters. 200 meters klubba på ett 160 meters hål. Så. Målet är bara att inte ha en punch out. Håll. Oj, vad kort den var. Bara en liten fin touchy-feely wedge här. Den sitter lite så skönt uppe i. Man ger varandra puttar i US Open, va? Vi ger varandra puttar, André. Den är klar. Startar starkt. Så det var på en par tre, eller? Ja. Det är en par fem. Jag vet inte hur du börjar med en dubbelbogey mot ett par, men okej då. Okej då. Och nu är det alltså... Ja, ja. Träffa fairway. Fint. Aldrig att träffa fairway. Okej, vi har första punch-outen. Åh, jag har gett mig in på. Jag säger samma sak. Ja, jag älskar dig ren. Oj! Du är fan nästan ute i skogen. Ja, den lever. En punch allt till. Den här bollen fick oss ut på fairway. Nej, jag får inte gå så mycket framåt här. Nej, förlåt. Nej, 90 grader ut på fairway. Du får ju tänka att det är en massa träd och sånt i vägen nu. 90 grader ut. Ja, det annars, jag menar om du ska slå den här upp mot green och träffa. Nej, ut på fairway. Ja. Två personer ska analysera en punch out så mycket. Vår grej, André, är att är du inom 40 meter och är det lugnt. Ja, men just det. Jag stegar dig om det är så. Ja, taglinen där är nog inom 40. Nej, den går på ut. Vad punchar du? Varför glömmer man mig? Jag tog en punch out. Ja, du, nu... Det där är inte 90 grader. Jag skulle säga att du får dra bak den 2 meter också. Okej. 90 grader i förhållande till vad då, säger jag. Jag är fullt fokus på att träffa green. Om vi inte träffar green ska den vara inom 40 meter. Det där är så dåligt. Knack eller knack! Jag har 80 meter kvar till green, så det får bli en... Det här var ju en svår hand till de här. Åh, sitt! Det är slag 5 där till de här. Inom 40 meter. På sätt att slå in den i bunken. Sitt där nu då. Jag glömde spinnen, men det var bra. Jag glömde spinnen. Är den klar, André? Enkelt par. Bra, André. Tack. André är 2 över efter 2. Bra par. Tack. Max 2 över efter 2. Bra du. Och grattis! Vad fan hände där?
Det där är fan ett rummet svår att knacka. Det klubban vrider sig 45 grader i handen. Ja, det är något som är lite dokigt. Då har man träffat fel. Gammalt Tiger-ordspråk. Nej! Yeah. Knackar. Grinen där uppe. Andreas ska åt det hållet. Det är rätt bra bit ut nu, André. Kan du inte ta lasern och skjuta? App, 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 app. Okej. Ja då? Ja, måste inom 40 meter, André. Nu bryr vi oss inte om att träffa green line. Vi ska vara inom 40 meter. Ograttis. Den är nog fan inte inom 40 meter. Ja, nu är nog safe. Nog, den ska vi stega. Men för att den här ligger inte bra. Bra Max. Dubbel där med US Open går för rätt svårt. Hur många över är du? Tre över efter tre? Nej. Jo. En dubbel ett par en bogey. Nej, förlåt. Dubbel var där också. Ja. Det är inte en fairway, inte en fairway. Inte kommer emot den som bara den, men jag tror den studsar ner av fairway. Hemligheten här är en drone om man ska träffa fairway nämligen. Och sen är det ju så att vi skulle kunna slå järn 7, men det är inget kul. Nu måste vi spela driver precis som på US Open. Det här är inte en fairway, Max. Det är ju raka. På något magiskt sätt har André träffat fairway. Det måste ha tagit någonting ut. Jag vet inte hur den hamnar där, men... Okej då. Jag skjuter ingen har det. Här går fairway. Ja Max. Punchar du ut den här då? Det här är faktiskt inte roligt. Det här är inte okej. Okay. Och på något sätt det träffar du. Du måste ju ha Bryson, André, så är jag Matthew Wolf. Att det inte slog mig, men du är lite mer honom, lite mer Hulk. Stilen. Vi har ju den gamla jämförelsevideon. Ja då. Rulla ut lite grann. Men... Den är också inom 40. Den rann ut typ. Hur många meter som helst. Det var inte så bra som det ser ut, men jag slog väldigt fint. Väldigt fint. Men det här är faktiskt en parputt, André. Ja. Jag har inte gjort någon sån som jag fick min första. Kom då! Nej. Jag har gjort bort mig på video igen. Det var ju hela vägen. Hela vägen. Berätta när ni hörde för två veckor sedan. Kommer från 1800 griner och medspelare säger till en annan. Alltså din första fråga var jättebra, den var bara alldeles för lång. Det kan vara ett av de bästa driverna jag sett dig slå, så det är inte fel håll. Ja. Det bra fan då. Så det André inte riktigt har förstått det, att här ska vi dra en drå, för hela hålet svänger till vänster. Ja. Så till och med jag tar inte ens höjd för drån, utan nu försöker jag verkligen gärna så mycket jag kan. Och problemet nu när vi spelar US Open är ju att slår man bollen för rakt, finns det en risk att den går ut. Oj.
Punch out! Det där är en så dålig golfsving. Jag hoppas att du... Jag lever med dig. Ja, här ligger vi. Fan, jag är kortare än dig. Grejen är alltså där nere. Nu måste vi ta ett beslut. Vilket håll ska man puncha åt? Alltså, det, vi står ju i böjen. Så det är frågan. Ska vi puncha? Vi skulle kunna puncha där åt. Ja, men det där är ju fel. Däråt kan vi inte puncha. Så det är rakt ut där. Okej. Okay. Ja, men det kan ju inte puncha där åt. Nej, men vi kan inte puncha åt det håll. Ja, däråt. Ja, men du börjar. Varsågod. Jag har ett träd i vägen åt det håll du vill ha. Ja, men då får du puncha bakåt samtidigt då. Eller ska jag proppa över? Nej, det ska du absolut inte. Du tänker så, du? Nej, jag tänker så just nu. Du ska ha vänster. Du kan inte gå på höger sida så här. Det går inte. Du får inte. Ut med den. Jobba! Okej, okay, jag kör min. Ska jag också på höger sida trädet då? Ja, vänster sida trädet. Nej! Ja, jag var ju tvungen, jag var tvungen att gå på ja, vänster. Ja, men jag får vara för nära. Jag får vara nära. Om din är inne, jag måste vara mellan din och trädet. Gör det inte. Okej. Okay. Okej. Okay. Vi måste absolut träna på att puncha ut oss, men... Ja, rakt ut, André. Ja, ut med den. Ja, duktigt. Oj, oj. Oj, oj. Stabil. Det är på fairway. Ja, den tog du tunt. Jag tog den som jag ville. Så min klocka säger 45 minuter framkant. Det innebär alltså punch out. Liten Patrick Reed på det. Ja. Patrick Reed hade varit så här. 39. Kul. Du har en putt för dubbelbogey, jag har en för 3, 4, 5, jag har också en för dubbelbogey, bra jobbat! Ja, den är klart. Två saker, det är mycket svårare än vad jag trodde det här, och speciellt om man har en dålig dag och inte ens kan puncha ut utan att missa fairway. Men vi kämpar på, sista avslutande hålet på 12, för 5, 500 meter André. Fade ducks. Fade away. Du är den första fairway-träffen från 10. Nej, du har den innan. Bra. Det var det var för slag, det kan vi ta. Ja, det kan vi tala sen om. Men nu ska jag slå min berömda fade med driven. Det hände en gång 2007. Jag får inte bara slå en hög drå? Här når vi faktiskt över 12, vad dum du är. Kolla nu, André. Fairway blir jävligt smal då. Ja. Även hög drå. Stanna! Punch out! Punch out. Grattis. Ja, ska hitta den och sen blir det en punch out. Sen har jag faktiskt ett litet mål att vara lite seriös och faktiskt slå den. Lite längre för jag tror man har eller vet att man har bättre vinkel in i. Jag tycker ju kanske att du tjuvar lite grann på den då. Men... Nej. Där är 90 grader, där ligger Max. Ja, okej, okay. Vi får cut med som slack här. Oj! Vad är det där då? Det där är... Där har vi André. Va? Jag hävdar jag drakt ut där emellan träden, inte på vänster sida de där dubbelträden. Ja, men flaggan är där. Där är rakt ut. Jag är domare.
säger han som lägger oss på kritik. Ja, det är jag som är domare, det vore ju dumt att... Fairway-linjen? Ja, nej. Ja, okej, okay, kanske. Den här får ju fan inte bli dum. Nej, kom igen. Ja, snyggt. Oh ja. Jag trodde det var ett dubbelslag, men det var torvan jag fortsatte. Här är aldrig läget, men bara för sin skull. Vi ser att det är typ 20-25 meter till mitten härifrån, så det är inte över 40 meter. Jag vet inte om mina tittare kommer ifrån att sätta avståndet här. Jag tror det är slag 4, det innebär att de ska in här och gjort det. Det gjorde det inte. Det där är dåligt. Det var inte bara en challenge där, André. Det var värd en kram, men inte corona, men så. Det känns... Jag trodde det skulle vara svårt, men om man lägger ut på dåligt spel på André, då blir det jättesvårt med US Open Challenge. Ja. Men en jätterolig spelform. Jag rekommenderar den varmt. Jag tror vi ska ta en revansch nästa år, kanske det får bli. Vi kör. När vi är i form igen. För det här var... Ja, men det är golf, eller hur? Ja, det är väl det. Tack så mycket för att ni tittade, hörni.